Hej och välkommen till den här filmserien om krisberedskap där vi kommer att lyfta varför det är viktigt att ha en krisberedskap för företag. Perfekt. Jag heter Jan Rölander, jobbar som näringslivsutvecklare här på Sollefteå kommun. Som sagt, det här med beredskap är en väldigt viktig sak att få med sig både nu i händelse av kris, men även om vi pratar då i allvarligare lägen när vi pratar krig och liknande. Så det här är en viktig del att ta del av oss, ta del för hela vårt samhälle. Mm. Och du har ju det här på ditt bord. Jajamän, jag är beredskapssamordnare på Sollefteå kommun, heter Nils Olof Nilsson. Och för ett företag så anser jag att det finns jättemånga anledningar att öka beredskapen. Mm. För det första så är det ju den ekonomiska överlevnaden för företaget. Mm. Ett företag ska ju finnas både i vardag, i kriser och i krig. Och man ska kunna betala räkningar och betala ut löner och så vidare. Sen ska man ju uppfylla de åtaganden man har gentemot sina leverantörer och gentemot de leverantörer man har anlitat och som gentemot kunderna. Mm. Och så finns det ju konkurrensfördelar i att ha en bra beredskap. Mm. Att kunna så att säga till sina kunder att ja, men jag kan leverera oavsett vad som händer. Det är ju en fördel gentemot andra som inte har tänkt på det här. Mm. Mm. Sen har du ju ett förtroende att förvalta som företag. Du har ju ett förtroende gentemot leverantörerna att du kan betala det du får av dem. Du ska kunna leverera till dina kunder och så att säga, de ska kunna lita på dig. Att det här gör man oavsett vad som händer. Mm. Och sen så ska du ju kunna ha en bättre beredskap och en bättre förståelse för vad du behöver göra som företag. Så då blir du mer tydlig. Du blir tydligare i relationerna till dina kunder och till dina leverantörer. Mm. Om du vet vilken nivå ni kan ha oavsett vad som händer. Då. Mm. Men mycket av det du pratar om nu, det är sånt som våra företagare gör till vardags ändå i sina relationer för att upprätthålla förtroende och så liknande. Men att säkerställa det här i kris, det här är ju ett ganska massivt arbete och det kan kosta en hel del pengar. Vad är ditt råd till företagare i såna här sammanhang? Och vi kommer ju till det i nästa film, men man ska inte gå iväg och anlita en massa hjälp och betala massa med pengar för att ändra stödet för att ta fram det här, utan man känner ju sitt företag bäst själv. Mm. Och man kanske inte ska göra allt man kommer fram till heller, utan man måste ju prioritera och göra de viktigaste åtgärderna. Mm. Men det kommer vi att prata om lite i de kommande filmerna. Så vi tar med oss det lite grann, vad man kan göra som företagare för att åtminstone börja någonstans. Jajamän. Bra, då syns vi om en stund i nästa film.